Hej, jag heter Anna Lihammar. Jag heter Sofia Ali. Och vi jobbar på utvärderingsenheten på Riksantikvarieämbetet. Och det innebär att vi jobbar med att ta fram kunskap och kunskapsunderlag på nationell nivå i olika frågor. Och nu har vi sedan i höstas ungefär undersökt hur museerna i Sverige arbetar med att vidga sin publik. Det har vi gjort bland annat genom att gå igenom forskning, publikundersökningar. Vi har intervjuat ett 60-tal museitjänstemän och forskare som forskar om museer. Samt ställt en enkät till ungefär 1500 museer runt omkring i Sverige. Och nu börjar det närma sig rapportsläpp. Mm. Och bakgrunden till den här studien är att vi vet att alla inte kommer till museerna. Men samtidigt så har många museer skrivit sina uppdrag. Eller de har i alla fall en förväntan på sig att de ska nå alla och de ska vara till för alla. Och då har vi tittat på den skillnaden. Det vill säga, hur arbetar man med den förväntan man har på sig att nå alla, men i praktiken bara nå en del? Mm. Och detta har vi gjort i tre steg kan man säga. Först så har vi gått igenom forskning som handlar om hur relationen mellan museerna och publiken har förändrats över tid. Vi har tittat på de olika teorier för besöksundersökningssystem som finns. Vi har tittat på viktiga museitrender ute i Europa idag. I det andra steget så har vi undersökt hur ser det ut i Sverige idag på ett övergripande generellt plan genom att titta på den officiella statistiken, genom att titta på kulturvaneundersökningar och de många studier som finns av specifika frågor och målgrupper. Vi har också funderat över vilka hinder som kan finnas för att inte fler kommer till museerna. Och det har vi bland annat frågat museerna själva om i en enkät. Och i den tredje delen så har vi samlat och lyft fram en lång rad exempel från olika museer runt omkring i landet. Hur de har jobbat, vilka satsningar de har gjort, vilka strategier man har jobbat ifrån och vad man har tyckt varit framgångsrikt helt enkelt. Så att det är en samling av många goda exempel från museisektorn själv. Mm. Och vår förhoppning är ju då att det här ska kunna användas och det ska vara till nytta för museerna. Och kanske som underlag för diskussion eller som inspiration i deras verksamhetsutveckling. Och nu kommer vi för första gången att berätta om det färdiga resultatet från rapporten på museernas vårmöte den 19 april i Skåne. Och sen så kommer vi att ha en officiell rapportlansering den 29 maj på Tekniska museet i Stockholm. Ha, ha, ha.